Hallå där och välkomna. Idag ska vi snacka om ett ord som du kanske har hört, men som kan kännas lite krångligt. Intersektionalitet. Men häng med, för i grund och botten är det ett supersmart sätt att se hela bilden av en person och de krafter som formar hens liv. Okej, så vi hoppar rakt in med en ganska fundamental fråga. Tänk på dig själv en sekund. Du är ju inte bara en sak, eller hur? Inte bara ditt kön, din ålder eller var det kommer ifrån. Du är ju en mix av allt det där och mer. Och det är precis hur de här delarna av dig krockar och samarbetar som vi ska gräva i då. Så här är planen för idag. Först, varifrån kommer hela idén? Sen bryter vi ner själva byggstenarna. Vi kollar på hur identitet faktiskt görs. Sen på de där reglerna i samhället som man sällan ser. Och till sist såklart knyter vi ihop säcken. Okej, då kör vi. Första frågan. Var kommer det här ordet ifrån egentligen? För det är inte bara något akademiskt påhitt. Det har faktiskt rötter i en riktig kamp för rättvisa. Allt började, kan man säga, 1989 med en jurist som heter Kimberlé Crenshaw. Hon tittade på rättsfall med svarta kvinnor och insåg något viktigt. De blev inte diskriminerade antingen för att de var kvinnor eller för att de var svarta. Nej, det var den unika kombinationen just där de här två identiteterna möttes som skapade en helt egen typ av utsatthet. Och för att förklara det här kom Crenshaw på en helt genial bild, en vägkorsning. Tänk dig att trafiken kan komma från alla håll, eller hur? Om du bara är kvinna kanske du riskerar att bli påkörd från ett håll. Om du är svart, från ett annat. Men om du är en svart kvinna, då står du mitt i korsningen och du kan bli påkörd från flera håll samtidigt. Det är det som är grejen med intersektionalitet. Att fatta hur olika sorters diskriminering kan krocka och skapa något helt nytt. Okej, så för att verkligen greppa det här måste vi plocka isär det lite. Vi måste titta på vilka byggstenar som de här sociala hierarkierna faktiskt består av. Och när man analyserar det här brukar man ofta utgå från centrala kategorier. Vi har kön, sexualitet, klass, etnicitet, funktionalitet och ålder. Och jag ser igen, poängen är inte att bocka av en lista utan att se hur de här flätas samman med varandra. Ett av de mest grundläggande sätten vi människor funkar på är att vi delar upp världen i motsatser. Dikotomier som det heter. Tänk på det. Ljust och mörkt. Ungt och gammalt, man och kvinna. Det är så vi skapar ordning i kaos. Men, och det här är ett stort men, det är sällan så neutralt som det låter. För grejen är ju att de här paren nästan aldrig är jämlika. Den ena delen värderas nästan alltid högre än den andra. Kolla här bara. Förnuft ses som finare än känsla. Manligt har historiskt sett stått över kvinnligt. Kultur över natur. Det skapar en inbyggd rangordning i själva språket och i hur vi tänker. Så det här är den absolut viktigaste poängen. De här motsatsparen är inte bara ett sätt att sortera. De är en motor för att skapa och behålla makt. Genom att säga att den ena är normen och därmed bättre skapar man automatiskt en avvikelse, något som är mindre värt. Och vad växer ur de här hierarkierna? Jo, stereotyper. En stereotyp är ju när man tar en enda supersimpel egenskap och liksom blåser upp den så att den får representera en hel människa eller en hel grupp. Man trycker in komplexa människor i en pytteliten förutsägbar låda. Och det här citatet fångar det så himla bra. Att bli stereotypifierad innebär att bli begränsad till det personen förutsätts och antas vara. En stereotyp är som ett fängelse av förväntningar. Det blir otroligt svårt att få vara den komplexa, motsägelsefulla person man faktiskt är. Så, hur blir allt det här till verklighet då? Jo, en stor insikt är att många delar av vår identitet, särskilt kön, inte är något vi bara är, utan något vi hela tiden gör. Tänkare som Judith Butler har pratat mycket om det här. Att kön liksom skapas genom att vi hela tiden upprepar vissa handlingar. Det är som ett socialt skådespel som vi alla deltar i, vare sig vi tänker på det eller inte. Vi lär oss helt enkelt manusen för hur en man eller kvinna ska vara. Och sen spelar vi upp rollen. Och det här ser vi ju överallt, varje dag. Från kläderna vi väljer till tonen i vår röst, hur vi rör oss, hur vi sitter. Allt det här bygger upp och bekräftar idéer om kön. Det är alla de här små handlingarna tillsammans som skapar det vi uppfattar som normalt. Och vissa av de här idéerna, de här strukturerna, är så totalt dominerande att vi inte ens ser dem.
De blir som samhällets standardinställningar. Default-läget. Heteronormativitet är ett klockrent exempel. Det är det tysta antagandet att alla är heterosexuella tills de bevisar motsatsen. Det finns överallt. I filmerna vi ser, i böckerna vi läser eller när en blankett frågar efter mamma och pappa. Det bara antas. Judith Butler har ett begrepp för det här också. Den heterosexuella matrisen. Det är som en osynlig formel i samhället som säger att om du föds med en viss kropp, då ska du bete dig på ett visst sätt och du ska naturligtvis bli kär i det motsatta könet. Allt annat ses som ett undantag från regel. Ett annat sånt här default-läge handlar om funktionalitet. Den gamla medicinska modellen ser problemet hos personen. Det är individen som har ett fel som måste lagas. Men den sociala modellen, den vänder helt på steken. Den säger problemet är inte personen. Problemet är ett samhälle fullt av hinder. En trappa är ju bara ett problem för den som sitter i rullstol om det inte finns en ramp. Då är det ju trappan som är problemet, inte rullstolen. Ser du skillnaden? Okej, nu har vi plockat isär en massa delar här. Nu är det dags att pussla ihop dem igen och se hela den stora, lite stökiga men sanna bilden. Så, och det här är kanske det allra viktigaste att ta med sig. Intersektionalitet handlar inte om att tävla i vem som har det svårast. Att rada upp sina identiteter. Det handlar om att förstå att de här systemen, kön, klass, etnicitet och så vidare, inte är separata från varandra. De är totalt sammanflätade och skapar helt unika förutsättningar för varje enskild person. Så, vad ska du komma ihåg från allt det här? Jo, 1. Identitet är komplicerat och har många lager. 2. Olika sorters orättvisor och privilegier hänger ihop. 3. Makt hålls på plats genom de här osynliga normerna, motsatsparen och stereotyperna vi pratat om. Och 4. Intersektionalitet är helt enkelt ett verktyg för att kunna se och prata om allt det här. Så i slutändan är intersektionalitet inte någon färdig manuell med alla svar. Det är snarare, som källorna så bra kallar det, en analytisk ambition. En strävan att alltid försöka se världen lite klarare i all sin komplexitet. Att se hur makt fungerar och att på riktigt försöka förstå människors olika erfarenheter. Och med det vill jag lämna dig med en fråga att fundera på. Nu när du har fått det här nya sättet att se, den här linsen, vad ser du de här korsningarna i din egen värld? I ditt flöde, på jobbet, i din egen vardag. Tack så mycket för att du har lyssnat.